Vad är det för något? Ja, just det, det är den. Jag blir faktiskt jävligt sugen på att flytta hit. Sen finns det så jävla mycket tjejer. Alltså det är helt sjukt. Vad jag än kollar så ser jag typ att... Alltså alla stiler är så jävla olika. Man kan typ se en gammal kärring som har så här rött och blått hår och du vet. Sen finns det de också som inte har någon jävla stil alls. Och det gör ju ingenting. De tar ju på sig sina fula kläder liksom. Tjena Jocke, vad gör du? Ja, jag står här utanför ett café. Ja, bra. Kan vara rätt. Och vad är, när ska vi ses Jocke? 16.15. Och vad är klockan Jocke? 16.12. Ja, och vad fan gör du vid caféet nu då? Tid och plats är heligt. Ja, precis. Jag ska bara kolla några butiker, sen kommer jag. Ja, men schysst. Skitbra. Ja. Men du, en viktig sak bara. Har du hört den här historien om Klick? Jävla Jocke-jäveln.